designad som en superbil och den öppnar sina dörrar precis som en superbil. Men frågan är om Spyker C8 LM85 La Voilette verkligen är en superbil eller någonting helt annat. STCC-banan här i Göteborg är en perfekt plats att ta reda på svaret. Det är 11 tajta kurvor och det är sjukt tajt mellan ankorräckena. Det finns med andra ord några grundläggande karaktärsdrag som måste uppfyllas för att vi ska kunna komma ur det här testet med både heder och bil i behåll. Högst upp på önskelistan har vi fina bromsar, krispig knivskarp styrning och förlåtande setup. LM85 är en specialversion av Spyker C8 som byggs i en exklusiv serie om bara 24 bilar. En för varje timme på dygnet och en direkt hyllning till fabrikens race-team som haft vissa framgångar på Le Mans. Den kufiska karossen vilar på ett handbyggt aluminiumchassi, växellådan kommer från G-Trag, diffbromsen från Drexler. Interiören verkar hämtad direkt från en pimpad Messerschmitt och lackjobbet för tankarna till tunga LSD-trippar. Eller brända mandlar om du frågar fabriken. Motorn kommer från Audi och V8 som sitter där bakom ger 400 hästar som går enbart till bakhjulen i den här bilen. Och det räcker för en 0-100 acceleration på 4,5 sekunder och en toppfart på 300 blås. Kan tänka mig att 300 km i timmen, då börjar det bli ganska så mycket luft i luckan i den här bilen. Men den låter fantastiskt gött här ut på rakan. Man kommer upp i närmare 200 km i timmen här inne. Så att det gäller att vara försiktig. Bromsar är såklart viktigt i alla bilar, men i en superbil är det oftast det som står mellan dig och en väldigt obekväm kallbrits på närmaste bårhus. Bromsarna på den här bilen kommer från AP Racing och det känns ju ganska tryggt. Och de bettar fint. Viktigast under såna här förhållanden är såklart både att de biter ordentligt, men att de är lätta att dosera. Jag undrar om det var så här det kändes att flyga jaktflyg under andra världskriget. Ljudet påminner väldigt mycket om ett gammalt flygplan. Och när man kastar den omkring här mellan murarna så är den väldigt, väldigt tung. Man får jobba med den. Jag börjar få blåsor i händerna av den. Understyrd när man går på gas, något som förvandlas till härlig överstyrning på väg ut ur kurvorna. En sak som gör mig lite brydd är att man får lite konstiga vibrationer i styrningen helt plötsligt. Och det är inte precis vad man vill ha här när man dansar ballett på avgrundens brant. Minsta misstag och du får se den mest spektakulära actionbilden någonsin. Och jag får ägna resten av livet till att betala tillbaka på den här sötnosen. Det är snusket trångt här mellan armkorräckorna. Bromsar som tröttnar, fladdrig styrning och en ganska så loj V8 låter väl lite sådär. Men Spyker kompenserar med en väldigt förlåtande setup och bjuder på en bil som tillåter provokationer bara centimeter från räcket utan att hitta på några dumheter. Vilket i slutändan gör den här bilen otroligt körglad.
Det överlägset mest spektakulära i den här bilen är interiören. Den är helt fantastisk. Ett underbart konstverk. Det känns som att man borde ha suttit här i en röd sidenmorgonrock med en cigarr i mungipan och en konjakskupa i knät. Kolla in det här växellänkaget, va? Läckert som Scarlett Johansson klädd i 2 meter tandtråd. Men det är lite grann racket att hålla på med. Man får vara väldigt noga med hur man skjuter spaken och ha en fast hand för att det ska fungera. Så frågan är vilka förväntningar man bör ha på en bil som tillverkas av en återuppstånden före detta bysmed / flygplanstillverkare vars högkvarter ligger i en sjunkande holländsk by där haschdimmorna ligger tätare än dimmorna vid Lützen. Okej, superbil eller inte? Ja, alltså du som vill ha en prisvärd och snabb sportbil, du väljer Audis R8. Men om du vill ha en bil som berättar hur fantastiskt excentrisk och annorlunda du är och en bil som fortfarande är ganska snabb och väldigt kul och väldigt knäpp. Varsågod, Spyker.